Yes, välkomna. Mitt och Players. Skön seger mot Mora. Satt hårt in, men tre poäng. Alltid tre poäng. Hej! Marcus Eriksson har fått spela hockey den här gången. Skillnad från sist han var här uppe i alla fall. Så har vi Simon Krekel och Arvid Egerkjett. Macke då, en analys av matchen. Inte så många mål framåt, men det är mycket målchanser. Du är här, det är en av de som brukar göra mycket poäng. Varför gör vi inga mål idag? Ja, det är en bra fråga. Men vi har lite ramträffar, absolut. Men skärpa var inte det riktigt. Vi vinner matchen ändå. Du fick i alla fall en assist på sista målet, va? Hur din säsong hittills, som sagt, sist du var uppe var det tugga knopp hela matchen som gällde. Nu är du tillbaka den Marcus Eriksson som känner igen egentligen. Hur vill du själv analysera säsongen hittills? Nej, men det har ju varit en bra säsong. Vi vinner mer matcher än vad vi förlorar och men har verkligen lyft spelet. Så därför var jag nöjd med en sjätte plats. Det är ganska mycket bättre än vad vi låg förra året vid den här tidpunkten. Kul att få spela hockey på rätt sida sträcket. Fortsättningsserie förhoppningsvis sen. Ja, men precis. Det är lite roligare att vara med uppåt än och kvala neråt. Yes, någon som inte fick spela så mycket hockey förra året efter en skada. Vad är du, Simon? Nu mera hockey. En lite annorlunda roll kanske? Eller hur vill du summera din säsong hittills också? Nej, men precis. Det var lite tråkigt där med halva säsongen i stort sett förra året borta. Och kom in i år och känner mig helt frisk. Men har inte blivit samma utdelning som förra året tycker jag. Och har väl varit lite på bänken och sånt där också, men det känns som att jag börjar komma igång lite nu och fick en huvudskada där, missade de två senaste matcherna, men nu är jag tillbaka och känner mig helt frisk. Du kom ifrån Skellefteå och gjorde en bra säsong förra säsongen. Nu har det kommit en ny kille från Skellefteå som gör ganska mycket mål också. Känns som att han har tagit din plats? Nej, det tycker jag inte. Jag spelar med Linus i J20 där i Skellefteå också och alltid vet vilken bra spelare han är, så jag är bara glad att han är i laget och kan sätta dit honom för oss. Ni är ju ändå, det är du, Anton och Linus. Håller ni ihop också även utanför isen, ni som kommer uppifrån så att säga? Ja, men det blir lite så. Man flyttar ner till en lite större stad här och får man hälsa på varandra också lite grann. Och få känna lite Norrland-känsla här nere också. Härligt. Arvid då, du hoppade över sist när du skulle hit. Har du någon ursäkt? Nej, jag har ingen ursäkt egentligen. Jag ber om ursäkt, men jag har ingen anledning. Jag har ju missat. Det gör inte så mycket. Du är välkommen nu med. Det är själv din säsong, som sagt. Hur tycker du att din säsong har varit hittills? Ja, jag tyckte börja lite hackigt på försäsongen och i början på serien. Men tycker att det går bättre och bättre hela tiden. Så nej, det känns positivt. Jättekul med laget, som sagt, som Macke sa också. Det är stor skillnad, det är bra go och nej, men det är kul att spela hockey. Jag var inne på att Simon kanske ändrat spelstil lite. Jag kan väl uppfatta att du var lite blygare kanske förra säsongen. Känns det som att du är mer respektlös och tar för dig mer nu än vad du gjorde förra året? Jag tänker inte så, men sen är det naturligt. Desto mer man spelar, bättre blir man och desto mer vågar man göra. Och ja, kanske blir roligare också, men det är ingenting jag tänker på, utan jag tänker bara på att spela. Är du bra på engelska? Jag såg att du hade ett par duster idag med deras transatlanter. Jag vet faktiskt inte om jag är det. Jag tror inte han förstod så mycket. Det brukar gå bäst då, Anders. Ja, han kollar bara på mig och... Det duger så. Macke då, du har ju varit här i 100 år tänkte jag säga. Men det är rekord på rekord på rekord. Antal matcher, poäng, mål. Ja, utvisningar dock inte, men det kommer nog kanske förr eller senare med. Men om du fick ranka årets Vita Hästen utav alla upplagor du har fått spela, att du vet varit inne på det i den. Är det bästa laget du har spelat i under dina säsonger i Vita Hästen? Ja, men tycker jag nog att det är ju topp 2-3 i alla fall. Definitivt. Vi hade ett bra lag i slutet av första året där i Allsvenskan. Vi fick in Alexander Larsson och Marcus Pettersson och några liksom... höjde oss rejält och vi gick ju ända till Sverigekval, va? Så det är väl det blir med där uppe och fight oss i alla fall. Vi har ju fått tillbaka ett spel, ett grundspel och ett hårt jobb. Och det är noggrant jobb också och det leder till att vi vinner fler matcher än vi gjort de tidigare. Och det finns en plan, känns det som, för hur föreningen och
och tränarna kanske vill spela och vilka spelare man vill ta i. Det blir mycket fokus på macken, ni får be om ursäkt lite grabbar. Men vi är många som har sett att vi tycker att du har förändrat spelstil, även du lite. Att det har gått lite från kanske första femman, mycket dragningar, show och flärd till att tackla. Och så jag vet som boddarna har sagt att du skjuter slagskott, då jävlar har det gått långt alltså. Känner du själv att du medvetet har bytt spelstil, är det någonting tränarna har sagt eller är det bara att du köper rollen? Nej men det är att man får köpa rollen. Nej, men det har varit en lite sån säsong. Det har inte studsat med mig personligen riktigt, tycker jag inte. Skapat mycket lägen och jag har missat en 3-4 öppna mål på returer och så vidare. Men pucken har studsat över klubban och målvakten har räddat och sådär. Och ja, men så är det ju ibland. Det var länge sedan jag hade en sån säsong. Men det hände ju och då får man försöka göra det andra. Och, det är det som krävs att man får spela och då gör man det helt enkelt. Det är kul att se att spela hockey i alla fall. Men jag vet att många som undrar, hur många säsonger har Marcus Eriksson kvar i kroppen? Frågar du frun så har jag nog inte så många kvar, men jag vet inte. Jag känner mig jävligt fräsch i kroppen, inte sliten på något sätt. Sen måste man tycka att det är roligt. Annars så orkar man inte åka upp varje dag och träna och göra allting som krävs. Mycket tid borta från familj och barn som också har aktiviteter. Så där får ju frun också dra ett stort lass. Så det är väl en kombination av många saker, men så länge jag tycker att det är roligt så ska jag försöka spela hockey i varje fall. Jag kommer behöva ställa mig och knega någonstans med en dag, men då hoppas jag är några år framåt. Upp till oss supportrar, viss uppskattning för Mackie Slate med andra ord. Simon, du var här förra säsongen också. Det var inte så jäkla roligt. Om du fick jämföra årets säsong publikmässigt, hur tycker du att det har varit stor skillnad? Hur stan har slutit upp jämfört med hur det var förra året? Ja, men det tycker jag. Nu när man kommer till varje hemmamatch så blir det en extra krydda också. Det är väl det förtjänar väl kanske inte riktigt förra året på säsongen också. Det förstår man att det är svårt att komma in hit och se att alla förlorar varje gång. Så det är kul nu när vi får vinna lite framför fansen på hemmaplan också. Det är väldigt kul när alla kommer hit. Yes. Arvid, du är från stan, har vi ett SM som moderklubb. Hur skönt är det att spela ett framgångsrikt Vita Hästen kontra förra året? Extremt skönt. Det är jättestor skillnad. Man har alltid kollat på Hästen och följt Hästen och mycket upp och så vidare. Då var jag ung och sen så man kom upp i A-laget och tar ner dem första året. Det hade inte varit så roligt. Så, nej. Men nu är det jättestor skillnad, jätteroligt. På tal om att ta ner, du har ändå förflutet i LOCs J20-lag, vet du. Men alla gör vi saker när vi är unga, så vi släpper det. Men kollar på tabellen så ligger vi sexa, eller så ligger trea från slutet. Det skiljer 9 tabellplaceringar ändå. Hur roligt vore det att möta eventuellt LOC i ett playoff mot SHL? Det är väl min högsta dröm just nu, ska jag säga. Ibland, det behövs inte mer svar än så egentligen. Det var väl alla frågor jag hade. Någon som har några andra frågor? Då får ni komma fram och ta autografer. Och som sagt, visa uppskattning för Macke Sandberg kvar 10 år till minst.